Kikki Danielssons bakslag med barnbarnen, efter händelsen, splittrad. Kikki Danielsson har tidigare varit öppen med att hon vill ta igen för förlorad tid med barn och barnbarn efter åren i missbruk. Nu hade artisten påskplaner för familjen som inte gick som önskat. Kikki Danielsson, 71, har underhållit Sverige i flera decennier. Trots att hon har börjat komma upp lite i åren så håller hon sig aktiv både vad det gäller karriär och privatliv. Många är de som följer hennes vardag via hennes Instagram, där hon delar med sig av högt och lågt. Nyligen berättade Kikki där att hon vill behålla sitt barnasinne, något hon menar på att fler äldre borde sträva efter. Just i det sammanhanget hade hon sett en gumma virka Darth Vader-hjälmar i garn, något som hon inspirerades mycket av. Kikki Danielsson splittrade känslor över påsken, planerna med barnbarnen. Nu delar hon med sig av sina påskplaner, där hon ska aktivera barnasinnet igen för att ge barnbarnen en rolig högtid. Men i inlägget redogör hon för att hon känner sig splittrad. Allt går nämligen inte hennes väg. Jag tar tillfället i akt denna långfredag att önska alla en glad påsk, nykläckt kyckling. Ärligt talat är jag dock splittrad, omtumlat ansikte, omtumlad i detta regnväder, har jag just nu ingen aning om var jag ska gömma barnbarnens påskiga ansikte som skriker av fasa. Sen letar jag febrilt efter en hel del kvitton till 2023 års deklaration. Punkt. Tja, vi får väl se hur det blir med att samla barnen än familjer. Det är svårt att planera med små barn, förkylning och magsjuka kommer alltid oanmälda skräckinjagat ansikten, och väl, det blir påsk i vilket fall s helst. Skriver Kikki i inlägget, till en bild på sig själv med ett påskharefilter. Och i kommentarsfältet är det många som peppar den folkkära artisten. Glad påsk på dig Kikki! Hoppas att du hittar det du ska och att du någon av barnbarnen kommer och hälsa på dig. Kram, skriver en. Glad påsk Kikki, hoppas att du hittar dina kvitto, skriver en annan. Ha en härlig påsk och lycka till med att gömma äggen, skriver en tredje. Glad påsk till dig Kikki. Inte bättre väder hos mig heller vid Stödehavet, skriver en fjärde.